Och självklart visa med hänsyn om det eventuellt annan trafik. Han kanske är ganska han kanske har en plan. Mycket snö, sjukt jobbigt. Ja. Lätt att göra misstag och då är det där. Ja. Där. Till den där nummer ett. Men alltså... Ja... Nej, det gjorde du bra som tog idag. Ja, fy fan! Gå i den där djupsnön. Alltså, det var ju ett helvete. Kallsnö, då var det ju inga problem. Men så fort man kommer ner en bit, typ trean och femman. Ja. Där, alltså, det sög i skoten. Man hände ingenting. Ja. Det var kul. Det var
Ja. När man är dålig. Du vill också träna navigering till nästa år. Kondition. Ja. Kondition. Ja, det är ett problem med sitt. Han varit lite sned på slutet. Jo, hörru du. Jag körde på en isklump ut vart i sjön i typ 100 bråk. Oj, den vek sig bakåt. Då vi får rakt över hårda av andan. Fan vad, vi måste ha kört skitbra. Vi ser ingen. Jävla tomt. Såg vi någon skoter längst ute bara. Ja, men det kanske är några andra. Men vi har mycket bättre väg. Han är... Han har så jävligt fina linjer. Ja. Du vet, han tog sig på Stand and Date vi tog oss. Ja. Alltså han var riktigt grym på att köra. Det var det. Ja, på ett år till nästa år alltså. Ja, precis. Vad kommer du göra för att bli bättre till nästa år? Ja, där man navigerar. Navigera. Det är en fördel har jag märkt. Jag krampar på trean. Alltså den där jävla 144 har ju suttit hela dagen. Alltså vi hade ju sagt. Jag ska gärna ju. Varför gjorde du sådär då? Ja, det var ju kontrollen mellan femman och sexan som ja, det sket sig faktiskt och hamnade i den jävla bäcken och fick åka parallellt med leden typ 2 kilometer i bäcken för det var ju bara jävla stup. Alltså jag såg ju det in på här. Så där såg väl ut ungefär en och en halv timme av mitt liv då. Ja, vad kommer det där kosta? Mycket, men det kan max bli 15 000. Det är självrisk. Ja. Ja, det där är fan en trea. Ja, okej. Men du... Ja, men det där är tre. Ja, men du, jag sålde det. 4, 5, 6, 7, ja. 8, 9, 10. Att man är utvanen i fjällbjörkskörning. Vi har ju ingenting hemma. Sjukt jobbigt och sjukt roligt. Riktigt. Lätt att göra om. Men har man kört fast lite mindre så kanske man har klarat alla. Så nästa år kommer det vara bättre på att inte köra fast. Det är den enda strategin. Okay. Hur gick det med teorierna då? Teorin? Ja. Hur långt höll de? Som vi pratade om igår. Ingenting. Vi skulle hålla ihop, jag och Ricke. Vi hann inte ens till första punkten så var vi splittade. Så hittade jag en slump Simon. Ja. Så då körde vi ihop ett tag. Ja. Fast det var ju ändå every man for himself. Men...